Hej, välkommen. Jag heter Yvonne. Vi ska gå igenom 12 chakras på 8 minuter. Så sätt dig ner eller lägg dig bekvämt så börjar vi. Andas djupt in. Och för varje utandning så slappnar du av. En röd tråd som går ut ur ditt rotchakra och ner för benen och ner i jorden, som söker sig ända in i jordens mitt och snurrar sig fast där. Föreställ dig hur röd, varm, moderlig energi kommer upp genom den tråden, upp genom dina fötter och dina vader och dina lår. Den fyller hela din kropp med varm och moderlig energi. Föreställ dig samtidigt att ljus, vit eller guldig energi strålar ner genom ditt huvud, genom hela din kropp och alla dina chakras, ner för dina ben och genom dina fötter och ner i jorden. Det vita ljuset fyller hela din kropp, varenda cell i din kropp, med ljus, energi och information. Din Earth Star, jordchakrat, börja snurra beigebrunt. Det är din förankring till Moder Jords nätverk. Det håller dig stabilt fast på jorden. Vid varje inandning så fyller du på dig med ljus energi, så att det snurrar klarare i beige och brunt. Du känner hur ditt rotchakra börjar snurra och lysa rött. Om det är någon annan färg som är mörkare eller smutsigare på något sätt, så kan du andas ut det. Och när du andas in så andas du in den ljusa energin som får fylla din rotchakra, så att den blir en vacker och fin och sprakande röd färg igen. Din sacral chakra börja snurra orange, och för varje inandning så lyser den klarare orange, och för varje utandning så andas du ut om det finns några orenheter i det här chakrat. Din solar plexus börjar snurra gult. För varje inandning så fyller du den med ljus energi så den blir gulare, och andas ut allt mörkt som inte ska vara där. Ditt hjärtchakra börjar snurra grönt. För varje inandning så fyller det med ljus och renar det och fyller på det. För varje utandning så andas du ut det mörka och det som inte ska vara kvar där. Ditt halschakra börjar snurra ljusblått. För varje inandning fyller du på det med ljus energi. Och för varje utandning så släpper du det som är mörkt och som inte ska vara där. Ditt tredje öga börjar snurra mörkblått mitt emellan dina ögonbryn på pannan. Du fyller det med ljus och energi. Andas ut det som inte längre behöver vara kvar i det chakrat. Ditt kronchakra börjar snurra lila vitt, och du fyller det med ljus och energi när du andas in, och andas ut om det finns några missfärgningar som inte ska vara där. Din stellar gateway chakra, eller ett annat namn, Earth Sacred Gridwork chakra. Jag brukar kalla den för terra, jord. Den börjar snurra silver, eller om du vill se den som jorden själv ser ut, ovanför ditt huvud. Det är en link
mark mellan dig och jorden, övre delen av jorden. Det här chakrat sitter på utsidan av jorden i gridworket, så att du har en länk mellan dig och gridworket ovanför jorden. Låt det här chakrat snurra silver och bli klarare och starkare när du andas in. Ditt universal gateway chakra börjar snurra blekt gult. Det är en link mellan dig och solsystemet. Fyll på det med ljus och klar energi när du andas in. Din galactic gateway chakra börjar snurra. Färgen är blå svart. Det här är din länk mellan dig och det galaktiska systemet. Kolla nu att du fortfarande är uppkopplad mot Moder Jord. Att hennes röda, varma energi kommer upp genom dina fötter och går genom varje chakra. Jordchakrat under dina fötter. Att det fyller rotchakrat. Sacral chakrat. Att det fyller solarplexuschakra med röd energi. Att det fyller hjärtchakrat, att det fyller dina handflatschakra, att det fyller din halschakra, att det fyller tredje ögat, att det fyller kronchakrat, terrachakrat, universal chakrat och galactic core chakrat. Och sen kollar du att du är uppkopplad mot source, så att vitt, klart ljus strålar ner ovanifrån genom varenda chakra i din kropp. Tack för den här gången. Ha det så bra till nästa gång.